Jag har tänder vi. Ja, det är nice. Jag tror inte. Little Mac. Han sockar. Jag menar. Lil Mac? Levda man då. Sockar. Han är skäck legal. Han sockar. Fuck jag börjar. Du kan ske så shit. Lever som chatterfri. Det där reaktioner så. Hur sport jag kommer långt? Så det kan som boppar land. Vi heter man ska jogga plattformen där. Man charge så långt så. Du dom det då eller? Check nu. Get out of the way! Vi. It's so true. Oh, det ska tajma med det ju. Jag kan ta det. Så där. Jag kan lomma i villager. Ah ja. Dude, det är som Mario. I fly. Fuck you. Vad ska jag? Du vet det? Jag kan stäcka på. Vad så där vi. Det så gott med här luften eller? Det där. No. Thomas är right. Du glömde checka mig, jag glömde checka dig. Det är nog Pokémon Monster. Good dodge, bro. Let me know, please. Oh, Jesus. Okay. Nästan Link är kraftigare än jag. Link? Ja, det är Link, ja. Jag bara Black. Han är bara Black. Black Link. De måste fick en stora svörnen. Mitt är det större än du. Det är alltså en röd cheese. Den har fått ladda. Nej, det vi. Jag raktade det. Oh, shit! Oh! Thomas är en Så det djur. Thomas, skit ut! Men lägg på det största släg jag med. De bytte snyggt. Det kan komma här nu. Community, det kanske brukar lite först med bad ones. Au, fuck. Varför? Stop him! I had an hammer. Thomas, take the hammer, Thomas. Oh my. Oh nej, det blir en hammer på sig. God, det kan spela. Ah, shit, dog. Me too. Oj, så här kände Ja. Ett blomster. Ah, shit, det är ett blomster. Åh, du hör det? Du hör det, Brie? Ah, shit. Ja, det är Rakt i shit. och jag har det deflecting ju. Hackar det? Det ser bara så puttat som det görs. No. Vad så plus då? Hatt släpps ner. Det är awesome. Fuck this gun. Nej. Jag ska inte göra det. Nej, jag kör fan det här nu. Let me know.
Levi vann med, svär bara. Jag ska bara räka en för vi kan gå. Levi tog en toddler, ich bara räkte det. Nej. What? Jag hade den där. Fast inte alls Sverige. Kasper det. Ha? Blacked oss Det där. döjer så när typ kastar Child Trafford. Jag skiljer inte vad händer bara nu. Och så går det sådär. Om det går att ta think väg alltså så där. Det är då nektar väl som någon. Det är så spättigt att spela. Kan inte nöjda. Aha? Oh my god! Jag kan säga golden cool att det. Jag var nog så tatt vi för det. Levi alltså freaking cool. Yeah, fan puzzle. Det var ju cool. I like your cool. Link hatar det smakar helt. Så det är That's good. Stiga då. Ätit så att det klarar. Okej, got the mest irriterande ever. Atlas Duers. Fuck är det? Hello Mac. Vad brukade jag nu? Kanske bra så. Nej, för här sitter dodgar vi. Du kunde inte första andra bana. Nej. Eating an item gives warrior a little bit more gas to Du måste äta någonting. Fuck you, bro. Det är shit! Kibra ska nog säga cheers. What? Beat den ju. Fuck you, bro. Oh shit! Ska Thomas, alltså. Nu måste gå till Jester Thomas med sådär. Hur är bilden inte för det? Oh shit, jag måste 9! Vad är det? Hur är vi snart? Oh my... Blev det där kan man? Fuck's sake. Fuck är det? That fucking did you. Fick han det? Bam! Oh. I can fly. Nej men du fick inte löv med stäm. Så där lite. Fucking business där bro. Det är inte Oh my god, you're really näga nu! Nej! Fråga du är igen! Jag måste bara nu ta i. KO! Fuck! No! Fuck you! Ja, jag ville haft KO av den. Damn du! Jag slår så ont av mig. Kom on dit! Kom on! Ja. De måste inte ta vid på fältet. Jag vet jag har det eller vi. Vi tar också Ja, det är där. så. Okej. Jag tror inte en gång att jag vill det. Du ska inte sätta ner det. Men så... Du är? Ja, det... Ska du se där med screw it. Slow motion. Gå i brasset där akkurat. Ja, så du släger alltså. Hur fucking kunde jag inte dash? Ja! Det är så det är 80%. Au. Kom efter mig. BAM! Men damn. Ding ding motherfucker. Ah! Thomas. Thomas. Fuck you. Oh shit. Swag. Thomas är inte väl ute. Jag kan hjälpa. Come on man, du tänker inte där. Wow. Vi har testat inte så fel.
Levi, du tänker så gott. Slå honom bara där fram. Ja. Du tänker svagt med. Okej, du är det. Du måste vanna där. Du kanske inte ta mot dumma så mycket. En höna. Men då ska jag fan. Vi har kommit med. Jag vet inte. Jag har inte kommit där med. Vi är med. Du kastar jag nu. Jag tror Thomas ska få det rätt sig. Death by kill chicken. Lägga där. Ge där. Okej. Vad är det grej? Någonstans. Ah, come on. Yes!